Jag var med om en flygolycka när jag var väldigt liten, så jag växte upp med en mamma som mådde väldigt, väldigt dåligt. Och utifrån det så lärde jag mig att läsa av människor och jag blev väldigt fascinerad av varför vi gör som vi gör. Och det har gjort att jag liksom har pluggat ledarskap, personalvetare, jag har varit med i TV, liksom en TV-program baserat på forskning och personlighetsanalyser. Och jag har fått gräva djupt i mig själv och gått massa självledarskapskurser och mindfulnessinstruktör. Och jag har bara liksom grottat ner mig i varför gör vi som vi gör. Och jag fattar inte varför vi gör som vi gör ofta. Så det är liksom så här, hur kan jag brygga gapet mellan att vi vill må bra men vi mår skit. Det som är så grymt för mig i det jag gör, det är att jag jobbar med så mycket olika företag och problem och jag ser så mycket lidande. Men jag har väldigt svårt att sätta fingret på vad det är. Jag kan gå in och göra en insats. Men det som hjälper mig med eller gör, det är att jag får liksom så här, bullseye. De här tre sakerna. Okej, fram med verktygslådan. Nu ska vi jobba och liksom fokusera på det som faktiskt är det som är problemet. För många kan säga att de mår dåligt, men må dåligt och uppleva stress, det är så här brett. Och jag tycker COR hjälper mig att sätta fingret på det. Och så gå in och lösa och sen gärna mäta igen så att jag ser så här, men gjorde jag någonting som faktiskt gav värde? Har det faktiskt blivit bättre?